Så, syskon, den senaste predikan gick vi igenom hur Marta var så neddragen till det materiella, till det jordsliga, att hon inte kunde se så tydligt vår Herres identitet, och det skapade en stor hopplöshet hos henne. Vi såg då hur vår Herre på ett kärleksfullt och vist sätt upplyfter henne sakta men säkert upp från hennes hopplösa tillstånd till att låta henne fokusera på honom, vem han är, och finna frid och ro och hopp och glädje i honom, trots den svåra situationen. Idag ska vi då läsa vidare och se Marias respons och sen se vad Jesus gör med den responsen. Så jag läser Johannes evangeliet kapitel 11, vers 28 till och med 37. Johannes evangeliet kapitel 11, vers 28 till och med 37. När hon hade sagt detta gick hon och kallade på sin syster Maria och viskade: Mästaren är här och kallar på dig. Så snart hon hörde det reste hon sig och gick ut till honom. Jesus hade inte gått in i byn än, utan var kvar på platsen där Marta hade mött honom. Judarna som var hemma hos Maria och tröstade henne såg att hon reste sig hastigt och gick ut. Då följde de efter henne i tron att hon skulle gå till graven för att gråta där. När Maria kom till platsen där Jesus var och fick se honom, föll hon ner vid hans fötter och sade till honom: Herre, om du hade varit här skulle min bror inte ha dött. När Jesus såg hur hon grät och hur judarna som följt med henne grät, blev han djupt rörd och skakad i sin ande och frågade: Var har ni lagt honom? De svarade: Herre, kom och se. Jesus grät. Då sade judarna: Se hur han älskade honom. Men några av dem sade: Kunde inte han som öppnade ögonen på den blinde ha gjort så att Lazarus inte dog? Så lyder Herrens ord. Så vi ser i början av texten hur Marta söker upp sin syster och hur hon viskar till henne: Mästaren är här och kallar på dig. Av detta lilla stycke kan vi faktiskt få fram mycket visdom och lärdom. Vi ser här i Marta resultatet av en person som har fått sitt hopp tillbaka, som har fått sin glädje tillbaka, som har fått sitt fokus korrigerat, som har fått nu ögonen från att vara på hennes döda bror till att lyftas upp och fästas på Kristus. Vad händer? Hon går direkt till sin syster och vill dela med sig av den här härliga friden som vår Herre kan skänka. Hon vill att hennes syster ska få tröstas av sin Herre. Låt oss, precis som Marta, syskon, påminnas om hur Herren har hjälpt oss, om hur Herren har stärkt oss, om hur vår Gud har tröstat oss, helat oss. Och låt oss därför springa till våra andra syskon som är i behov och peka dem mot Kristus och påminna dem: han är vår hjälp, han är vårt hopp, han är vår frid. Kära syskon, ni är skyldiga att bära varandras bördor, trösta varandra genom att lyfta varandras tankar upp till det himmelska. Det här är det bästa sättet ni kan göra det för era syskon, genom att få dem att rikta sin blick mot vår Herre. Men lägg märke till att Marta viskar detta till Maria. Anledningen är mest troligtvis hon vill inte väcka för mycket uppmärksamhet om Jesus, eftersom att judarna var ju ute efter att mörda Jesus. Så hon vill inte väcka så mycket uppmärksamhet kring detta. Men jag skulle argumentera att det här har också en andlig signifikans. Det har en andlig symbol. Varför just hon viskar? Och jag skulle argumentera att vi hör vår Herres kallelse oftast i tystnad. Marta blir en andlig bild här för hur änglar kommer och talar om för oss att vår Herre kallar på oss just i tystnaden. Ni förstår, när vi är upptagna med världens oljud som finns omkring oss, när vi har oroligheter som skriker inom oss,
När vi tillåter arbete och annat oväsen komma och fylla våra tankar, då blir det väldigt svårt för oss att ha fokus. Det blir bara mycket brus i våra tankar och vi börjar få svårt att tänka klart. Och vad blir resultatet? Jo, det blir svårt att höra vår Herres röst. Det är för mycket brus som finns i vår själ. Så kära syskon, om ni känner er avlägsna från Gud, om ni tycker att ni har svårt att veta vad Gud vill av er, och ni kanske känner att jag vet inte vad hans vilja är för mig, då kanske ni måste stilla er själ. Ni måste kunna släppa taget om era oroligheter. Släpp taget om världens frestelser. Släpp taget om all er arbete och andra saker som stör er själ, för att lättare höra Guds röst. Låt det här vara en regel för oss alla. Och särskilt syskon, när vi kommer till gudstjänsterna. Ta några djupa andetag. Släpp alla tankar ni har. Alla era oroligheter. Alla era tjafs. Ja, allt som har skett under veckan. Släpp taget. Och kom inför Herren med tystnad. Så att ni blir redo att höra. Kom hit till kyrkan. Inte med blodet rushande. Inte med stress. Kom inte sista sekunden in till gudstjänsten. Var här i tid. Sitt ner. Andas djupt och långsamt. Och stilla er själ inför mötet med vår Gud. Om vi nu går tillbaka till texten, då ser vi hur Maria svarar på det här. Så hon hör i tystnaden om att hennes Herre kallar på henne. Vad gör hon? Det står, så snart hon hörde det, reste hon sig och gick ut till honom. Det här är ett hastigt svar. Det här är ett väldigt snabbt svar. Vi ser hur desperat Maria var efter att få vara med sin Herre. Hon vill inte låta en enda sekund gå till spillo. Hon vill direkt springa till sin mästare när han är i närheten. Hon springer till honom. Och kära vänner, för alla er som är här idag som fortfarande inte är troende, låt Marias agerande fungera som ett exempel för er som försöker fördröja er ankomst till Herren. Stanna inte kvar i era beslut om att närma er Jesus. Se på Maria och ta lärdom. Maria visste om, det är inte värt att låta en enda sekund spillas ifrån Jesus. Hon vet om hur tröstande vår Herre är för själen. Hur helande han är för vårt hjärta. Hur fridfull han är för vårt sinne. Snälla vänner, dröj inte med att komma till vår Herre. Ta era beslut idag. Du är kallad just nu i denna stund. Just nu att du har kommit hit idag och lyssnar på predikan, så hör du Herrens röst. Just nu talar Gud om till dig och han ropar till din själ, kom. Gör som Maria, spring. Vänta inte, dröj inte. Lägg inte fram ursäkter, spring mot honom. Det är inte värt att förlora en enda sekund av hans kärlek. Öppna upp er själ och låt hans nåd fylla er från topp till tå. Låt honom få bära era bördor. Låt honom få glädja er. Det enda ni behöver göra är att tro på honom. Det enda du behöver göra idag är att lita på honom. Omvänd er från er synd och tro att Jesus är Messias, Guds enfödde son. Då kommer ni få smaka på en frid som den här världen inte kan erbjuda. Er själ kommer få sin efterlängtade ro. Men, kära syskon, för alla er som är troende idag, det här är också ett exempel för er. Kära syskon, ni som är troende, ibland i vår sorg, i vårat mörker, så isolerar vi oss och drar oss undan. Vi kan ibland
så dåraktiga som vi är, fördröja vår ankomst till Herren. Vi kan bli så neddragna i sorg och bitterhet att vi till och med ibland glömmer bort vår Herre. Snälla syskon, låt Maria vara en läxa för er med. När ni mår dåligt, när ni känner en stor sorg, lösningen är inte att isolera er själva. Lösningen är inte att dröja med att komma till Gud. Lösningen är ropa ut till honom i er själ. Spring till honom ni med. Han är den som kan ge vår själ ro. Han är den som kommer att stötta oss. Han är den som ger vad vår själ behöver, även om vi ibland inte ens tror det. Därför, dröj aldrig med att gå till Jesus. Låt det vara ert första steg när ni hamnar i mörker. Er första respons på sorg och prövning ska inte vara: jag ska klara mig själv. Det ska inte vara: jag ska isolera mig själv. Det ska inte vara: jag behöver bara vara för mig själv. Er första respons ska vara: vart är min Herre? Spring till honom. Låt honom få glädja er. Låt honom få skänka er ro. Kära syskon, jag vill också påminna er. Ni möter honom i gudstjänsterna, i bönemötena, bland oss kristna. När ni har hamnat i mörka, djupt mörker stund i era liv, lösningen är då inte att försumma kyrkan, inte att försumma bönemöten, inte att isolera er själva, utan söka er till hans kropp och bli tröstade där. Sök vår Herre och var nära hans kropp. Kyrkan finns till för er. Kyrkan finns till just för sådana här tillfällen. När vi kan skänka er ro. När vi kan påminna er om vår Herres ord. När vi kan rikta ert fokus. Så som Marta gjorde. Rikta upp ert fokus mot vår Herre Jesus Kristus. Det är just i er mörkaste stund då ni är i behov av Herrens sakrament. Vidare i texten, vi ser att Jesus inte hade gått in i byn än. Han var kvar på platsen där Marta hade mött honom. Varför gör han så? Varför stannade han kvar där? Jag vet faktiskt inte varför han gjorde det. Jag kan inte svara ett ordentligt svar. Det kan ha varit att han stannade kvar där och han inväntade dem för att sedan gå en enklare väg till graven. Men det kan också vara att Jesus stannar kvar där för att ge oss en andlig symbol. För att vår Herre vill visa oss att vi inte ska sörja som världen sörjer. Låt mig förklara vad jag menar med det här. Ni förstår, Maria, när hon var i sitt hem, då är hon kvar bland judarna. Och det är judarna som sörjer med henne. Men judarna som sörjer med henne, de är en andlig bild för hur världen sörjer. De sörjer utan hopp. De sörjer utan förtröstan på Herren. Så den andliga symbolen är att Maria är kvar med judarnas sorg. Och det blir en sorg som är likt världens sorg. Men Herren vill inte gå dit. Han vill att hon ska komma till honom. För han vill inte att hon ska sörja som världen sörjer. Han vill att hon ska kunna sörja som en kristen ska sörja. Paulus säger det här i 1 Thessalonikerbrevet kapitel 4. Han säger: bröder, vi vill att ni ska veta hur det blir med de som har insomnat, så att ni inte sörjer som de andra, de som inte har något hopp. Eftersom vi tror att Jesus har dött och uppstått, så ska Gud på samma sätt genom Jesus föra fram de insomnade tillsammans med honom. Så kära syskon, låt oss inse, vår Herre vill inte att vi ska sörja som icke-troende. Det kommer att ske en uppståndelse. Våra kristna syskon kommer att en dag få uppstå och de kommer inte vara kvar i sin död. Låt oss lyda Paulus uppmaning.
Låt oss trösta varandra med de här orden. Låt oss samtala, påminna och trösta varandra om hur vår Herre en dag ska fixa allting. Han ska komma och hela syndens sjukdom helt. Han kommer förgöra döden helt och hållet. Han kommer skipa sann rättvisa. Intressant nog, vad är det som sker? Maria springer till Jesus. Judarna följer efter henne. Och det här fortsätter då den andliga bilden. Och det visar oss hur vi svarar på sorg kan påverka de som är omkring oss. När vi söker Gud i vår sorg, då visar vi världen att vi sörjer inte som icke-troende, utan vi sörjer med ett hopp. Vi sörjer med en yttre sorg blandad med inre glädje. Och det här kan få icke-troende att inse att vi bär på någonting verkligt. Vår tro är inte en fasad. Det är inte ett påhitt. Det finns något substansfyllt här. Petrus säger i första Petrusbrevet: var ständigt beredda att svara var och en som ber och förklarar det hopp ni har. Petrus antar att vi kommer bli frågade om vårt hopp. Folk ska kunna se på dig och inse att även om allting går snett i ditt liv, även om allting har gått fel, även om vi förlorar våra jobb, våra pengar, vårt hem, ja, till och med när våra nära och kära dör, vi har ett fast hopp i vår Herre Jesus. Det ska vara påtagligt för de som är omkring oss att se. Det ska vara påtagligt att de ska kunna se att vi sörjer inte som världen. Och syskon, det blir bara påtagligt om ni faktiskt har ett hopp. Man kan inte fejka det här. Du kan inte lura människor om att du är glad fast du inte är det. Du måste vara och verkligen ha en sann hopp på vår Herre Jesus. Det är då det kommer utstråla från dig. Och bara då. Och det är då det kommer, precis som Maria, leda andra folk att springa efter dig. Missförstå mig inte. Jag vill att ni ska förstå vad jag menar här. Vi kan gråta. Och i vår sorg, vi kan gråta väldigt stort. Vi kan sörja och sörja kraftfullt. Vi får och till och med bör känna en enorm djup sorg vid tragedier. Det skulle faktiskt vara omänskligt att inte göra det. Jag kommer snart gå in på det här lite djupare. Men syskon, poängen är så här. Trots vår sorg, folket ska kunna se att vi har inte gett upp hoppet på vår Herre. Vi söker honom ännu mer. Det är inte att nu när vi har hamnat och fått det dåligt att vi glömmer bort Gud. Tvärtom, vi söker honom ännu mer. Det är det jag menar, att vi inte ska förlora vårt hopp. Vi släpper inte taget om Jesus, utan vi dras till honom mer. De ska kunna se på oss. Vi kommer inte släppa taget om honom även om vi förlorar allt. Det är det som är poängen. För vi följer inte Kristus för att vi ska ha det bra i den här världen. Det är inte syftet. Vi följer Jesus för han är den som vår själ vill ha. Han är den som ger oss det vi egentligen vill ha mest. Och det är därför vi springer till honom i vår sorg. Det är just när vi lever på detta vis, när ni kan ha ert hopp på Kristus i er sorg, då världen omkring er kommer bli förundrade. De kommer kunna se att det finns någonting här som inte finns ute i världen. Så därför, syskon, låt oss springa till Jesus. Låt oss jaga honom. Inte bara för att vi ska bli tröstade, utan för att det ska påverka människor omkring oss också, så att de också kan komma och ta del av Herrens frid. Vidare i texten, om vi läser vidare, så ser vi att Maria når fram till Jesus, faller ner vid hans fötter och säger samma sak som Marta: om du var här skulle Lazarus inte dött.
Precis som Marta så visar hon att hon vet att Jesus har kraft att ge liv. Hon vet att när Jesus är där, ingen kan dö. Hon vet om detta. Så det visar en tro på Jesus. Men samtidigt, hon är inte lika troende som Marta. För Marta, så fort hon sa det, bekände samtidigt att hon sa att jag vet att Gud kommer ge dig vad du än ber honom om. Så Martas disposition var mer hoppfylld och troende än Maria. Men, jag vill att ni ska förstå det här, Maria är inte så full av tvivel heller. Hon faller ner vid Jesu fötter. Och det visar med gärning vad Marta sa med ord. Hon visar, Herre, du är över mig. Han är hennes Herre och han förtjänar att knäböjas inför även i en stund som denna. Hennes disposition alltså i hennes själ är inte ett upproriskt ifrågasättande. Varför var du inte här? Det är inte så hon reagerar. Det här är en mer extrem sorg som hon vill uttrycka inför sin Herre. Det här är inte dåligt, det är faktiskt någonting gott. Det är inte fel att uttrycka sin förvirring och sorg inför Gud. Tvärtom, det är faktiskt så Gud vill att vi ska göra. Syskon, det är bara att läsa psalmerna. Läs psalmerna och andra böner i Bibeln och ni kommer få se att Guds folk uttrycker en stor sorg, en stor smärta inför Gud. Och ni kommer märka att de beter sig som Maria gör här. Och praktexemplet av detta är ingen annan än vår Herre Jesus Kristus. Det här är egentligen samma sak som Jesus rop på korset. Då han ropar ut, min Gud, varför har du övergivit mig? Det här är inget rop av ifrågasättande. Det här är inte någon form av upproriskhet som finns i Jesus. Och det är inte heller tvivel egentligen. Det är bara ett enormt uttryck av hans extrema lidande och sorg. Det är en manifestation av vad som sker i hans själ. Han känner sig verkligen helt övergiven. Även om han vet att han egentligen inte är det. Och det är lite så vi ska säga Maria här. Det är inte att hon ifrågasätter honom. Det är att hon vill uttrycka sin sorg inför honom. Och när Jesus får se denna sorg. Och han ser också de judarnas sorg. Då står det att han blev djupt rörd och skakad i sin ande. Vi har nått nu en höjdpunkt i predikan, syskon. Låt oss gräva djupt. För jag menar på att det finns en stor sanning som vi kan få fram från den här frasen. Det här är faktiskt en väldigt svår fras. Och den är till och med översatt lite felaktigt i den svenska tolkningen. Den grekiska är lite annorlunda än vad som har skrivits här. Först och främst, vi måste förstå en sak. Jesus blev inte djupt rörd och skakad i sin ande i hans gudom. Utan bara i hans mänsklighet. Den gudomliga naturen kan inte bli påverkad på detta sätt. Det här är alltså det som sker i hans mänskliga natur. Men det är fortfarande viktigt att förstå. Vår Herre tappade aldrig kontrollen över sina känslor. Till och med i sin mänsklighet. Så låt oss verkligen gräva i den här versen för att förstå. Vad är det egentligen som sker här? För det första. Översättningen är inte den bästa. Grekiskan är skrivet lite annorlunda. På svenskan så står det att han blev upprörd. Det står egentligen inte så på grekiska. I grekiskan så står det lite mer att han upprörde sig själv. Att han gjorde det här mot sig själv. Det här kan kännas lite petigt. Men det är väldigt signifikant, syskon. För det förtydligar för oss hur vi ska förstå Jesus mänskliga känslor. Låt mig förklara varför. När vi människor blir upprörda, när vi blir skakade i själen, då kan det ske
för fel anledningar. Ibland så kan vi glädjas och fröjdas över ondska. Exempelvis Pride. Vid Pride-månaderna. Då ser vi folk glädjas och fira en synd. Det är ju inte rätt. Det är syndigt. Vi kan också ibland bli arga och frustrerade över goda saker. Exempelvis, det finns väldigt många som blir ursinniga och rasande om vi talar emot abort. Det här är också ett praktexempel på hur en felaktig känsla blossar upp. Vi är emot abort och det är en god sak, fast världen blir ursinniga av det. Dessa typer av felaktiga känslor kan Jesus aldrig ha. Jag hoppas ni förstår det. Jesus kan aldrig få en felaktig känsla. Det är en omöjlighet för honom. Han kan bara glädjas i godhet och bli ilsken och ledsen över synd. Det är bara så det funkar i hans själ. Men, låt oss gräva djupare. Ibland för oss människor, vi kan få rätt typ av känslor. Vi glädjer oss vid godhet och sörjer över synd. Men känslorna kan gå överstyr. De kan gå i en överdrift. Det här sker exempelvis när känslor växer och växer och växer tills de blir så starka att de tar kontrollen över ditt förnuft. Ett exempel, när vi blir så arga över någonting fel som har hänt och vi bara ökar i ilska tills vi själva syndar i vår ilska. Men inte nog med det, en sak till kan ske med oss människor, det är att våra känslor, även om de är korrekta, kan ibland vara väldigt plötsliga. Vi hinner inte ens stilla dem, de bara blossar upp direkt. Det är att vi inte har någon kontroll över dem. Ni måste förstå, syskon, det här är en omöjlighet för Jesus. Det är en sann omöjlighet att vår Herres förnuft styrs av hans känslor. Hans känslor är alltid underordnade hans förnuft. Han agerade aldrig genom sina känslor. Han agerade alltid efter sitt intellekt. Med andra ord, har ni hört den här frasen när man säger när man agerar i affekt? Det kan aldrig ske med Jesus. Han kan aldrig agera i affekt. Det är en omöjlighet för honom. Vår Herre är mästare över sina känslor. Ingenting i honom kan ta över hans robusta, kraftfulla förnuft. Och det är därför jag menar att grekiska översättningen här är viktig att få fram. För det står att han upprörde sig själv. Det är inte så att hans känslor tog över honom, det var att han tillät sina känslor öka. Hänger ni med? Han tillät sig själv bli upprörd. Den här sanningen som jag precis pratar om till er just nu, syskon, det kan få många människor att känna att Jesus blir ju väldigt kall på det här viset. Alltså, anledningen då man ser, men blir det inte nästan som att han blir som en robot? Anledningen man känner så är för att vi, till skillnad från honom, ofta agerar i affekt. Vi känner till och med att det är rätt att agera i affekt, för det är det som alla andra gör. Det känns naturligt för oss. Det känns levande, om man ska säga så. Vi är så vana att våra känslor är drivkraften till våra ageranden, att om jag säger att Jesus aldrig agerar efter sina känslor, så låter det som att han är en robot. Men vi måste förstå. Vår vilja och våra känslor är inte samma sak. Och jag säger det här särskilt till er systrar idag, som har det kanske ibland svårare att separera dessa två. Våra känslor och vår vilja.
Så istället för att se det här som att det här gör ju väl Jesus kall. Han blir mindre kärleksfull på det här viset. Jag skulle till och med säga tvärtom. Tvärtom. Ni måste förstå, syskon. Vår Herre valde med sin vilja att tillåta sorgen öka vid det här tillfället. Han kunde valt att inte låta sig själv bli ledsen. Han har den kontrollen över sina känslor. Han kunde hållit ner sin sorg om han så ville. Han har den makten över sina känslor. Men han valde att låta hans sorg öka för Marias skull. Han vill dela hennes sorg. Hans känslor är med andra ord helt och hållet kontrollerade för hennes skull. Han ville att hon ska få se att han har ett medlidande med henne. Det här gör Jesus sorg så mycket mer meningsfylld, just för den är så kontrollerad. Låt mig förklara, syskon. Om jag gör någonting okontrollerat, utan min vilja, då är det inte så mycket meningsfyllt egentligen. Det är mer min kropp som bara reagerar. Exempelvis, om man älskar sin partner extremt passionerat, om man brinner för sin partner, och till den graden att man inte längre har kontroll i sitt förnuft över den. Den kärleken är faktiskt inte så värdefull. Tvärtom, den är faktiskt väldigt djurisk. Den här passionerade kärleken mot din partner är faktiskt väldigt blind. Man ser inte längre brister i sin partner för att känslorna har tagit över förnuftet. Har ni hört när man säger kärleken är blind? Vad man menar är att de här kärlekskänslorna är så extrema att man inte längre ser brister. De tar bort ditt förnuft. De tar kontrollen över ditt förnuft. Du ser inte längre klart. Andra kan se, det här är inte en partner som passar dig, men du är så driven av dina känslor, du kan inte se det. Jag skulle argumentera att det här är en anledning varför vi har så många skilsmässor idag. För folk tror att det är just den här typen av extremt passionerad kärlek som är sann kärlek. Fast det är inte så. Det är verkligen inte på det viset. Den sanna kärleken är när man älskar sin partner trots att man ser alla brister och svagheter hos henne eller honom. Den sanna kärleken är inte med känslor, utan med viljan. När vi väljer att prioritera den personen och ge vårt liv åt den personen, även om vi ser brister och fel. Det är just när våra känslor är underordnade våra förnuft som gör vårt agerande mycket mer värdefullt. Hänger ni med vad jag menar här, syskon? Det är just när vi har kontrollen över våra känslor då vårt agerande blir mer meningsfyllt. Det blir mer mänskligt. Det blir mindre djuriskt. Och det är exakt därför Jesus känslor inte är kalla. De är inte robotaktiga. Tvärtom, det är de mest betydelsefulla och meningsfyllda känslorna som finns i den här världen. För de är totalt underordnade hans förnuft. Han gör allting med solklar förnuft. Han vet exakt vad han gör. Och han gör det med full vilja. Inte för att han blir passionerad över sin kropp och dras till det, utan för att han faktiskt vill det. Och jag vill att förtydliga en sak till. Jag förminskar inte på Jesus känslor. Jag sa att hans känslor inte kan gå i överdrift. Jag menar inte att de inte kan vara extremt intensiva. Vad jag menar när jag säger att de kan inte gå i överdrift, jag menar bara att de aldrig kan ta kontrollen över hans förnuft. Det är det jag menar. Men en sak som är intressant med vår Herre är att hans förnuft
är så kraftfullt att även den mest extrema känslan kan aldrig ta över den. Hänger ni med? Ett bra exempel, så ni förstår vad jag menar, det är att se på vår Herre när han håller på att lida på korset. När vi ser på korset, syskon, vi ser vår Herre helt och hållet av sin egen fria vilja bestämmer och tillåter sorgen och smärtan i sin själ att nå en nivå som ingen människa någonsin har känt eller kommer att känna. Vår Herres smärta i sin själ och lidande i sitt psyke är djupare än varenda en som har till och med hamnat i helvetet. Jesus lidanden är de mest extremt intensiva känslorna som har existerat i den här världen. Det finns ingen djupare sorg än vad vår Herre har fått smaka på. Det finns ingen större lidande än vad vår Herre har känt. Han fick utstå en sån intensiv sorg, vi kan inte ens tänka oss den. Men trots denna gigantiska sorg, den kunde aldrig erövra hans förnuft. Det är min poäng. Tvärtom. Den här smärtan, det här lidandet är fullt kontrollerat och underordnat hans förnuft. Det så det var i hans själ. Det var aldrig att känslorna tog över honom. Till och med i de mest intensiva känslorna. Prisa vår Herre, syskon. För han har valt av sin kärlek för mig och dig att lida ett sånt enormt lidande. Prisa det dyrbara offerlammet som har burit vårt straff. Inte för att han var tvungen. Inte för att han inte kunde kontrollera det. Tvärtom, för att han just ville det. Han valde detta. Det är sann kärlek. Och sen en sak till som finns nu, om vi kommer tillbaka lite till texten. Grekiskan här, det beskrivs här som att han är skakad i sin själ, eller hur? Känslorna som beskrivs här låter som sorg, men i grekiskan så finns det faktiskt också ilska inblandad. Det är inte bara sorg Jesus känner. Jesus har en ilska i denna sorg. Det är en vredefylld sorg han har. Och det här är inget konstigt. Vi kan väldigt ofta känna oss sorgfyllda och ilskna samtidigt. Det är väldigt vanligt för oss att känna det här. Varför? För att sorg, det uppstår när vi upplever ondska, antingen mot oss själva eller någon vi älskar. Ilska däremot är den känslan som uppstår som vill förgöra och ta bort orsaken till ondska. Hänger ni med? Sorg uppstår när vi ser ondska i oss själva eller andra. Ilska är den känslan som vill förgöra källan av ondskan mot oss själva eller de vi älskar. Så jag skulle argumentera då att vi ser sorg och ilska från Jesus. Vår Herres sorg är hans medlidande med Maria. Han blir ledsen för hennes skull, för hon har upplevt en ondska avsaknad av sin broder. Men vad är det han blir arg över? Vart kommer ilskan ifrån i Jesus här? Varför är han ens arg? Det finns två legitima tolkningar. Den ena är att Jesus är arg över Lazarus död. Han ser hur mycket förödelse och skada döden har orsakat hans skapelse. När han ser Lazarus död, då är det inte bara Lazarus död han ser. Han ser världens död. Han ser hela sin skapelse som har blivit fångna under dödens tyranni. Han ser hur människor lider av dödens herravälde. Så Jesus ilska är då en kraftfull känsla emot döden själv, som är orsaken till
sorgen. Han vill få bort döden med en passionerad ilska. En annan anledning varför han kan vara arg är faktiskt över judarna. Varför? För Jesus ser och han vet judarna som kommer nu tvivlar på honom. Vi läser senare, det står att de tänkte inom sig när de såg honom gråta, kunde inte han som öppnade ögonen på den blinda ha gjort så att Lazarus inte dog? De kollar på Jesus med onda ögon. Det här syndiga beteendet som de har, judarna, tvivlen de hade om honom, det här föraktet de hade byggt upp i sina hjärtan mot honom, det är också en anledning varför Jesus var vred. Han hatar att se judarna tvivla. Han hatar att se dem tro att han är maktlös. Han hatar att de ser på honom med onda motiv. Men tro inte att han är arg för sin egna skull. Han är arg för deras skull. För han vet att deras tvivel mot honom, deras förakt mot honom är skadligt för dem. Det är de som mår dåligt av det, inte han. Han fylls av vrede, med andra ord, på deras tvivel för deras skull. Det är just för att han vet, när de tvivlar på honom, så skär de bort sig själva från Gud själv. Det är det som är problemet och det är det Jesus är vred på. Så han frågar, var har ni lagt honom? Säger Jesus. En fråga, syskon. Tror ni Jesus är omedveten om vart kroppen var? Absolut inte. Jesus är fullt medveten om detta. Men han ställer frågan för att han vill bli ledd dit av folket så de själva skulle få se miraklet. Alltså han kunde ju gå dit utan att fråga. Han vet att han kan väcka upp honom från döden. Men han ställer denna fråga så att de leder honom dit. Så att han får mer människor med sig. Varför? För det är så vår Herre vill lösa problemet som finns i judarna. Jag sa precis att han är arg över deras tvivel. Eller hur? Han vill ta bort det tvivlet. Han vill bevisa för dem. Jag har makten att resa upp honom från döden. Han vill ge dem en anledning att tro på honom. Han vill att de ska få se de som tvivlar på honom. De som har ett förakt mot honom. Han vill visa dem. Jag har makt över liv och död. Lita på mig. Och det är därför han säger, var är hans kropp? Vart har ni lagt honom? För att de ska komma med. Så de för Jesus till graven. Och så kommer Bibelns allra kortaste vers. Det här är den kortaste versen i hela Bibeln. Jesus grät. Det här är den kortaste versen i hela Bibeln. Men djupet som finns i den här versen är outgrundlig. Syskon, tänk på det här. Tänk er Guden som har skapat den här världen. Som är alltigenom fullkomlig och känner inte någon avsaknad i någonting. Han valde med sin gudomliga vilja att sänka sig till vår nivå och bli människa. Och sen, med sitt mänskliga förnuft, tillät han sorgen från sin kropp bubbla upp för att bära vår sorg och gråta. Vad är det här för mysterium vi får läsa, syskon? Hur ofattbart är det att få se den här fullkomlige Jesus, perfekta mannen, som inte är i saknad av någonting, börja gråta? Den här versen har väckt många frågetecken. Varför gråter Jesus? Det är många som har förvirrats över det här, för det vill säga, du kommer nu väcka upp honom från döden. Vad är det du gråter över egentligen? Så vad är det? Varför gråter Jesus egentligen? Det är en bra fråga att ställa sig. Och det finns flera anledningar varför han gråter. Det ena anledningen varför han gråter är för att han vill bevisa och förtydliga hans mänsklighet. Han är fullkomligt människa precis som oss.
och han har känslor precis som oss. Han känner sorg. Han känner det jag och du har känt. Dock utom synd. Två, det andra saker han vill visa med sitt gråt är att han vill visa oss att det inte är fel att gråta. Tvärtom, det är väldigt passande att gråta i vissa tillfällen. Det här är faktiskt väldigt intressant för att, ja, ni måste förstå en sak. Grekiska filosofer, det finns vissa grekiska filosofer, stoiker, om ni har hört stoicism, jag vet inte om ni har hört det ordet innan. Men stoiker är emot känslor helt och hållet. För de menar på att känslor är bara någonting som förstör vårat förnuft. Visst, idag så är det lite tvärtom. Vi ser känslor som någonting vackert, någonting meningsfyllt. Men många filosofer, innan Jesus och till och med under kyrkohistorien, har haft väldigt starka argument emot känslor. Och sagt att känslor är någonting dåligt. Vi måste skära bort dem. Att Jesus gråter här skulle faktiskt vara en stor skandal för dem. Om de skulle få se denna mäktige guden gråta, för dem, det skulle vara en skandal. Det skulle vara att de ser på honom som svag. Så Jesus visar här med sina tårar, det är inte svagt att gråta. Det är inte fel att gråta. Tvärtom, det är väldigt passande att gråta vid särskilda tillfällen. Så länge sorgen inte tar kontrollen över ditt förnuft. Så fort din sorg har växt så mycket att den tar över ditt förnuft, då skulle jag hålla med de grekiska filosoferna. Det är fel. Det bör inte hända. Vi ska efterlikna vår Herre här. Bli känsliga. Låt er bli berörda. Det är inte fel. Så länge era känslor inte får kontroll. Vi får aldrig styras av dem. Vi ska alltid styra dem. Slutligen, syskon. Det sista jag vill ha att säga för dagens predikan. Den ultimata anledningen varför Jesus grät, jag skulle argumentera, är på grund av döden. Återigen, syskon, hans tårar kommer inte bara av Lazarus död. Det kommer för att han ser vad döden har gjort med sin skapelse. Han ser förödelsen som döden har lagt på hela jorden. Han ser hur mycket sorg som människor har fått uppleva. Han ser hur stor rädsla det finns från döden. Han ser hur stor förstörelse döden har gjort med hans egna skapelse. Med andra ord, han gråter för oss. Han valde att låta sig gråta och han tillät sin passion ökas. Han tillät sig bli djupt berörd och skakad just för mig och dig. Han ville gråta. För han vill visa både mig och dig att han hatar döden. Och han har ett medlidande med oss. Han vet mycket väl om hur djupt smärta kan vara när någon man älskar dör. Och han vill visa oss att han är med oss när vi gråter. När vi sörjer. När vi känner den här djupa smärtan. De här tårarna säger till oss idag: jag vet hur det känns. Jag är med er. Jag vet hur ni lider. Jag har känt den med er. Och jag känner den med er. Låt mig få avsluta dagens predikan genom att citera Hebreerbrevet kapitel 4. När vi nu har en stor överstepräst som har stigit upp genom himlarna, Jesus Guds son, låt oss då hålla fast vid vår bekännelse. Vi har inte en överstepräst som inte kan ha medlidande med våra svagheter. Vi har en som har varit frestad i allt liksom vi, fast utom synd. Låt oss därför frimodigt gå fram till nådens tron för att få barmhärtighet och finna nåd till hjälp i rätt tid.